Vi ska inte gå händelserna i förväg mer än så här. Vi befinner oss än så länge på Fredriksdalsteatern i Helsingborg för att se Eva Rydbergs 18:e uppsättning. Handlingen utspelas i början av 70-talet på Greta Molins domäner i det inte särskilt väl bibehållna slottet Rosendal, beläget här i trakten. Hit flyttade hon efter stora framgångar som kabarésångerska i Paris på 30-talet. Det är de här vi ska träffa. Först på scen, Jean. Han är allt i allo för Greta Molin. Slottsfru med något trassliga familjeförhållanden. Sven med politiska åsikter. Kajsa, lätt förförisk hippiebrud. Åke, afrosvensk cykelmakare. Carl Gustav Hansson, kommunnämndens ordförande. Nils Karlsson, kommunalråd. Allan Molin, Gretas exman. Daisy, Allans amerikanska fästmö. Sång- och dansensemblen intar både Rosendals slott som hippiegäng och Paris som kabaréartister. Nu beger vi oss hem till Greta Molin och hennes alltiallo Jean. En varm julimorgon i början av 70-talet. Jean har precis lagt på dagens första stenkaka med en av Gretas största hits för 40 år sedan. Hej, hej! Ja, jag kommer nu. Ja. Koko! Plastigall, femme fatale. Men madame, det är ju du! Jag vet! Och så sluta med det där madammandet. Jag heter Greta. Ja, och jag heter Jan. En bekänt kan inte heta Jan. En bekänt ska heta Jean. Och en stjärna som har lagt hela Paris för sina fötter kan inte heta fru Molin. Nej, hon blir för alltid madame Molin. Hela Frankrikes lilla rödhåriga älskling. Molin Rouge, som de kallade dig. Ja, det var du och dig. Ja, och dessutom är jag inte bekänt. Hade jag varit bekänt så hade jag haft lön. Det är inte lätt att få kreti och pleti att gå ihop. Kom ihåg att det är tanken som räknas. Ah, mon ami, mon chéri. En dag kommer Rosendal att bli ditt. Detta vackra slott som jag mödosamt sjungit ihop i Paris. Hela slottet, vartenda rum, varenda hektar av vägarna, varenda gräsplätt, varenda buske, varenda inteckning, varenda läcka i taket, varenda husbock. Nu ska du inte vara sån. Vad är det här? Ja, det är väldigt likt en flaska. Ja, och ser du vad den är? Tum! Just när jag ska sätta mig ner och ta mitt lilla glas frukostskumpa. Nej, men det var ju tråkigt. Tråkigt? Det är tomatisan en katastrof. Merd! Vad har du att säga till ditt försvar, din lilla ysling? Att madame inte borde dricka champagne så här tidigt på morgonen. Madame dricker champagne precis när hon vill. Morgon, middag, kväll, natt. Champagne passar vid alla tillfällen. Och du vet vad jag brukar säga, att för mycket av det goda är alldeles underbart. Oh, men det var inte du som sa det, det var Mae West. Skit i den gamla kärringen.
Nu säger jag det. Jag vet. Du snodde repliken redan när du stod på scenen. Paris, Olympia, Lido, strålkastarljusen, applåderna, Charles de Gaulle hedersgäst i publiken, tidningarna översvämmade av lovord. Edith Piaf var rasande. Blommorna, folk som stod upp och skrek bravo, bravo, novesem, madame. Herrarna som köade till din loge. Vad vet du om det? Du var ju för Sören inte ens född då. Vive Moulin Rouge, vive Moulin Rouge. Lägg av din lilla tramsebyxa. Och så springer du ner i källaren och hämtar en ny pava. Så. Det finns inte mer champagne. Dumheter, det är klart att det finns mer champagne. Det har alltid funnits mer champagne för Rosendal. Hittills ja, men nu är den slut, definitivt slut. Då får vi väl köpa ny. Ja, det blir inte så lätt det heller. Det finns inga pengar. Dumhet, och det är klart att det finns pengar. Det har alltid funnits pengar på Rosendal. Ja, nästan i alla fall. Dagens post. Sean. Du ska få se att lösningen finns här. Någon som skickar mig pengar eller så. Ja, eller så. Låt bli och himla med ögonen. Du vet hur nervös jag blir när du himlar med ögonen. Mon Dieu, vilka trista brev. Bara sådana där kuvert med fönster på. Men åtminstone var gardiner för fönstren. Och några pelargoner. Ja, räkning. Nej, men det går inte. Räkning. Nej, men vad är det här? Det är från Allan. Allan? Ditt gamla ex som flyttade till Amerika och startade en läskfabrik och blev vansinnigt rik. Nej, men det var väl roligt? Ja, det var det. Han tänker komma och hälsa på. Nej, men det var väl roligt? Han vill träffa våra barn. Barn? Ni har väl inga barn? Nej. Men det tror han. Nej, men var har han fått det ifrån? Hur många? Ja, det är bara... Fem! Nej, men hur i hela friden kan jag ha fått sex barn när du har bott här och han i Amerika? Har ni skickat sperma och ägg till varandra? Jag stack över och hälsade på honom ibland och... Ja, då... Bang, bang. Bang, bang? Ja, mycket bang, bang. Bang, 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 bang. The big bang. Som resulterade i trampet av små skor. Ja, det börjar med lille Albert. Som inte fanns. Rätt uppfattat. Lille Albert ville så gärna studera matematik och universitetsstudier är ju dyra. Så jag skrev till alla och frågade om man skulle kunna tänka sig och bekosta hans utbildning. Ja, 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 det är ju inte mer än rätt. Ja, det var ju ändå han som var pappa till den lille obefintlingen. Ja, och du råkar vara just då som stallgolvet börjar ruttna. Nej, men vilken tillfällighet. Ja, visst. Och sen rasar taket på annexet ihop. Jag förstår, jag resa är bang bang. Så vad ville den lille gynnaren bli då? Ja, dansare. Som är så svårt. Åh, så dyrt. Och sen bara fortsatte du. Ja visst, fönstren på östra flygeln skulle bytas. Värmepannan gick i skogen. Garaget, ny bil. Så ja, jag hittar på några barn till. Jag förstår ja. Det ena barnet gav det andra. Och nu kommer barnafadern hit och ska inspektera alla sina obefintlingar. När kommer han? Inte förrän den 20 juli. Mon Dieu. Det är ju idag. Det verkar som du hade ett litet problem, Greta lilla. Jag måste tänka ut något. Ja, tänk inte för länge bara. Tennisen börjar snart. Nu kom jag på hur vi ska skaffa barn. Ja. Vi. Du. Jag. Ja visst, du ska göra dem. Ska jag göra dem? Ja visst, alla sex. Du är inte klok, jag skulle inte ens kunna göra ett barn. Men du ska inte göra små barn, du ska göra stora barn, vuxna barn. Nu hänger jag inte med. Ja, men eftersom jag har sagt till Allan att vi har sex barn och han kommer hit för att träffa dem så måste jag ju... Ha sex barn att visa upp. Ja, eller rättare sagt du. Fattar du nu? Stäng munnen, det drar. Du menar väl inte att jag ska spela dina barn? Nej, du ska vara dem. Aldrig i livet. Ja, då kan du hämta en månadslön i kassan. Du är skyldig mig för åtta. Ja,
Mon ami. Ah, mon chéri. Ah, Fifi. Ah, Fifi. Jag vill komma till det här då. Jag vill komma till matte då. Jag kom. Skydda dig, kom till matte. Ja, jag kom, lille Fifi. Ja. Så, visst vill du väl hjälpa matte? Nej. Det kommer aldrig att fungera. Jag är ingen skådespelare. Det är du visst det. Jag tror att det här blir ditt genombrott. Var ska jag få alla kostymer ifrån då? Hela källaren är full av kostymer och rekvisita för mina shower, så du kommer inte undan. Ja, du är en riktigt elak gammal kärring, vet du om det? Man gör så gott man kan. Tänk, jag begriper inte vad jag såg i dig. Kan det ha varit min oemotståndliga charm? För min barm lär du väl inte ha varit särskilt intresserad av? Och jag skulle ändå aldrig haft en chans. Greta. Ja. Hur många karar har du egentligen haft? Det måste ju vara flera hundra. En scen. Varför nöja sig med bara en fotbollsspelare när man kan få hela allsvenskan? Det måste varit underbart i Paris på din tid. Det kan du hoppa upp och sätta dig på. Le gay Paris. Gay? G med i på slutet. Det betyder glad och sorglös på den tiden. Jaha, ja. Det var verkligen en härlig tid. Oh la la. À Paris, ton esprit, si français, tu me plais, tous les jours. Nu ska du och jag börja jobba. Så. Välkommen till Greta Molins skola för scenisk utbildning. Första lektionen, barn nummer ett. Jag tycker att vi mjukar upp med lille Albert. Ja. Albert? Ja. Vem var det nu då? Matematikprofessorn, jag sa ju det. Just det, ja. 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 Hur ser han ut den här Albert? Ja, brukar en professor se ut? Ja, han är... Ja, inte dum. Det är inte alls så pjåkigt du är på rätt väg. Hur går han? Ja, han är... Nej, ja. Nej. Så där går ingen professor. Nej, du ska gå lite, hur ska jag säga, struttigt. Struttigt? Ja, så här. Så där kan jag aldrig gå. Det kan du visst det. Titta nu på mig, så. Så, nu går du efter mig och så struttar du som jag, så. Ett, två, ut med lilla rotan. Strut, strut. Ett, två, ut med lilla rotan. Strut, strut. Då också. Är det du som är gräslottet? Ja, jag och banken. Mest banken faktiskt. Vem är det som frågar? Bor du ensam här? Jag bor också här. Två personer i det här huset. Det är inte rätt, fattar du? Det är ett bedrägeri mot den arbetande klassen. Hör du, min lille vän. Jag har faktiskt köpt den här kåken för egna pengar som är hederligt fungit ihop. Du har ärvt av dina rika föräldrar. Det enda jag ärvde av mina föräldrar, det var det här. Vadå, mjäll? Va? Har jag mjäll? Så du tycker. Nej, inte har jag det. Nej. Kamrater, här har ni tanten som äger slottet, en riktig superkapitalist. Vad är det här? Är det cirkus i stan? Eller är det trädgårdsutställning? Det är såna som hon som suger ut en arbetande massa. Alltså, hörru du, om du inte är härifrån inom 10 sekunder, din lilla halv Stalin! Så, ta det lugnt. Den här grönsakssamlingen kan kanske komma till nytta. Ja, vi är ett gäng som håller till på stranden ett tag. Men igår så kom polisen med hundar och hästar och dragna batonger och körde bort oss. Ja, allemansrätten är uppenbarligen inte längre till för alla. Vi styrs av maktgalna lakejer. Palme och Geijer, maktens lakejer. Staten och kapitalet, de sitter i samma båt. Fattar du? Jaha. Så nu tänker ni ockupera Rosendal? Nej, inte ockupera. Nej, vi vill bara någonstans att bo. Jaha, vad är ni för ena då? Ja, vi är idealister. Ja, då blir man med själ inte fet på. Men alltså, vi vill ha fred i världen. Blommor istället för kanoner. Och kärlek istället för atombomber. Make love, not war! Ja, ni vill ha fred i världen. Jag vill inte tant ha fred i världen. Hör du, min lilla flicka. Om du säger tant en gång till, så åker du på en snyting så dina jädrans blåsippor åker ner i halsen på dig. Förlåt så mycket då. Nej, jag heter Greta.
Är du skorpion? Det finns nog folk som tycker det, ja. Du förstår, jag är vattenman. Och jag känner när jag står här att din karma är... Kajsa, ja, du får förlåta henne. Hon är lite virrig i planeten. Kajsa, du kommer få köra ditt stjärnflum lite senare. Ja, visserligen har jag varit stjärna själv, men sånt där begriper jag mig inte på. Och jag förstår mig inte på politik heller. Men jag var i Paris den dag när tyskarna marscherade in i stan. Då stod jag på Champs-Élysées och bua. Sen dess har jag inte hängnat en minut av politik. Men jag gillar ert budskap. Ja, faktiskt det bästa budskap jag har hört på hela dagen. Så om ni har lust, kom och bo här på Rosendal. Men Greta, de kommer ju ta över hela slottet. Ta det lugnt, jag har en plan. Kamrater! Den här förbannade överklasskärringen försöker lura oss. Lura er, ni får bo här tills ni hittar något annat. Ställ och bo på. Men alltså, vi har inga pengar. Nej, vem fan har det? Nej, men vi vill ju göra rätt för oss. Det finns väl andra sätt att göra rätt för sig. I natura till exempel. Natura? Ja, trädgårdsmästare, köksa, hushållerska, privatchaufför samt en del andra intressanta uppgifter som kan dyka upp. Den här jävla överklasskärringen försöker utnyttja oss. Suga ut oss så som överklassen alltid har sugit ut den arbetande massan. Kamrater, jag kräver stormöte om detta. Allmän omröstning, uppställning. Ta det lite lugnt, det är inte ryska armén. Hur många röstar för att vi inte flyttar in i kapitalets boning utan stannar kvar i sanddynornas kalla men demokratiska famntag? Alltså, hur många röstar för att vi gör ett litet undantag? Och flyttar in på det här superschyssta slottet och bor! Ja. Va? Nej, jag ställer inte upp på detta. Men alla utom du har ju röstat för att vi ska flytta in på slottet. Vi har väl demokrati? Jag flyttar aldrig in i något jävla slott, fattar du? Fy fan! No. Fy fan. Strunta i honom. Han kommer tillbaka när han blir hungrig. Ja, det blir han ganska snart. Han är oxe. Jean, du visar dem var de ska bo. Nej, men Greta. Ska vi verkligen? Vi känner dem ju inte. De kanske snor allt vi äger och har. Det spelar ju ingen roll eftersom vi inget äger och inget har. Nej, det har du förstås rätt i. Men varför viskar vi? Ingen aning. Det var du som började. Var det? Ja. Okej, jag lägger dem i flygeln. Bra, var du inte lägger dem i min flygel, för den ska jag spela på. Nu var det roligt. Ja, någon måste ju vara det. Så, gå in med dig. Jag kör när vissa vägen. Varsågoda. Tack. Yes. Yes. Juhu. Juhu. You are who? Yo. Yo. Yo what? What? What more? More than what? Than yo. Yo. Person. Yes, you are a person. But what is your name now? Okay. Okay. Okay, what? Okay, person från Läkarlänga. Okay, person from Läkarlänga. In America. Läkarlänga ligger vid Kävlinge för fanken. För fanken, pratar du svenska? Ja, det är klart. Vad tror du? Jag är skåning. Är du skåning? Men då måste du vara inflyttad. Ja, ja. Från vilket land? Halland. Men varför sa du inte att du pratar svenska? Ja, du frågar inte. Nej, men det är ju inte så vanligt att en jazzmusiker pratar skånska. Jazzmusiker? Ja. Nej. Jag är cykelmakare. Är du cykelmakare? Nej, men vad roligt. Då kan vi ju prata lite slang. Ja, den var lika gammal som ditt slott. Ja, men var spelar du någonstans om fällarna? Jag spelar inte. Ja, du är väl ute och svänger ibland. Ja, ja. På min cykel. Kom igen!
den fanns i blodet. Det gav jag blanka den nej, för sån är jag. Jag har ju hittat kneget, det allra första steget. Sing min dröm om love and peace, oh yeah. Jag lägger massa hoja, jag sjunger och stoja. Man kan tycka jag är ding dong, men det här är min dag. Är jag ute och cyklar, när jag känner mig ligga. Man kan tycka jag är en loser, men jag säger hon här. Jag vill vara lilla Greta, vad vill du mera veta? Min största kärlek rullar på två ljus. Jag vill helst dansa runt näck, så fort jag ser ett nytt däck. Ny ventil ger mig ett smil, oh yeah. Jag lägger massa hoja, jag kommer att stoja. Man kan tycka jag är ding dong, men det här är min sång. Är jag ute och cyklar, när jag känner mig lycka. Man kan tycka jag är en loser, men jag säger who cares. Cykelmäck, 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 det gör mig bäst. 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 Jag kommer att stoja. Man kan tycka jag är ding dong, men det här är min sång. Är jag ute och cyklar, när jag känner mig lycka. Man kan tycka jag är en loser, men det är who cares. Jag lägger massa hoja, jag sjunger och soja. Man kan tycka jag är ding dong, men det här är min sång. Är jag ute och cyklar, när jag känner mig lycka. Man kan tycka jag är en loser, men det är who cares. Man kan tycka jag är en loser, men det är who cares. Man kan tycka jag är ding dong, men det här är min sång. Sean! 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 Ja? Det ringer där nere. Ja, det hör jag väl. Varför svarar du inte? Så gå ner och svara med dig nu. Ja! Ja. Tänk om någon kunde uppfinna en telefon utan sladd. Det som man kunde ta med sig var man gick. Någon slags mobil. Ja, det kommer nog en dag. Men då inte vi med. Vi snackar för dig själv. Jag tänker leva i evighet. Amen. Greta, ja. Det är han. Vilken han? Gubben. Vilken gubbe? Exet, barnafaden. Ja, han är på stationen, han vill tala med dig. Ja. No, hello, no sit here. It's a boy, you go. Tjena. Du talar inte engelska. Inte mycket. Nej. Vad gillar du min sång? Bra, mycket bra. Ja, svängde det? Nej då, inte farligt. Nej, så bra. Men ja. Det är en cool tant. En cool tant. Det är en underbar kvinna. Ja, du gillar henne. Gillar henne? Jag älskar henne. Ja, men hon är ju inte klok någonstans. Hon är elak, slösaktig och svär och dricker alldeles för mycket champagne. Kort sagt, hon är fantastisk. Magnifik. Och det är ändå ingenting mot vad hon var för 40 år sedan. Ja, men då var väl inte du med? Nej. Men det känns som om jag var det. Greta Molin. La Molin Rouge. Älskade i Frankrike. Åh, Paris. Stå inte där och glytta dig nu, Jean. Nu brinner det i knutarna. De är på ingång, alla nas nya donna. Och de vill bli hämtade omedelbart genast i vår limousin. Vi har för far och ingen limousin. Ja, vi hade ju en gammal rostig duett. Men sist jag skulle byta olja på den sa de på verkstaden att det var inte lönt. Ja, jag vet. De tyckte vi skulle behålla oljan och byta bilen istället. Precis. Men det gjorde vi aldrig, så någon automobil har vi icke. Då får vi skaffa en. Men jag undrar om vi tar en gammal flakmoppe någonstans i ladan. Flakmoppe? Vi kan väl för fasiken inte hämta våra gäster på en flakmoppe. Vad ska vi ta oss till? Ja, det är redo sig. En av pågarna har en bil. En limousin? En bil. Ja, men den duger nog, hämta den. Ja, vi går och kikar på den. Ja. Den är ju rätt liten. Ja, då drar vi bara ut den lite. Ja. Ja, detta är ett intressant utvecklingsområde.
Här förstår du. Här ska... Hallå! Vad sysslar du med? Jag ska bara försöka. Kan du vänta lite? Ja, så här tänker jag mig. Mm. Väster om själva huvudbyggnaden. Mm. Har du kartan? Där. Ja, då kan du vika ihop den igen. Där ska vi bygga de här nya fantastiska betonghusen. 40 stycken. Allihopa identiskt lika. Med stora fönster. Rent. Grått. Inte en massa utsmyckningar. Enhetligt. Sen är det... Ja, har du kartan? Skit i kartan! Jag har det i huvudet. Parkeringsplatser, 700 stycken. Där ska vi bygga ett köpcentrum. Biograf, 8 salonger. Nya filmer varje vecka. Samma skådisar, samma story, samma slut. Enhetligt! Härligt! Enhetligt! Hansson, jag tänkte på en sak. Du ska inte tänka, Karlsson. Du ska bara precis göra som jag säger. Ja, fast... Här i kommunen. Är det denne som tänker? Jo, jag vet. Men kan du inte tänka lite på kulturen? Nej, det är inte valår i år. Nej, men något slags kulturhus. Ha? För musik, konst, teater, ballett. Nej, inte sån tjafs. Kultur krånglar bara till saker och ting. Jag ska säga dig en sak, Karlsson. Det går aldrig att få kultur enhetligt. Aldrig! I en societet tar förändringen vid. Är man tjänsteman har man roligt som fan. Man får spela blyg, men bestämma, ja bestämma, aldrig smyg. Vi har skoj, vi har makt, och man får gärna vara dryg. Vi ska ändra allt, riva ner, bygga nytt. Hela Sverige blir kanske helt så förbytt. Gammal skrot ska bort. Vi ska skapa 70-talet största fort. Jag är tjänsteman utan allvar, men med makten därför så. I kommunens män har det trivsamt och gott. Alla städer ska målas som helt i grått. Det blir tempo nu. Höga hus och elva, inga jäkla slott. Varje esplanad ska förvandlas och se ut som Leningrad. Kom och sjung alla med, hej, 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 hej. Nu blir Sverige bra, tra-la-la-la-la. Riv varenda grej, hej, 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 hej. Riv varenda grej. Mer betong är skoj. Oj, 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 vad skoj. I en societet tar förmyndarna vid. Våran överklass får sig sitta bredvid. Det är slottens tur. De ska rivas bort med all gammal kultur. Är det så det är? Tror du verkligen att alla håller med? Det är klart de gör. Nya världen, det är en jättestor succé. Hansson, vad ska vi göra med hon damen som äger slottet? Ha, no problems. Den kärringen kan vi skita totalt i. Åh, är det möjligen mig herrarna talar om? Haha, fru Melin, vilken trevlig överraskning. Var jag herrarna här? Vi är ute och säger oss omkring. Ja, och nu när ni har sett färdigt så tycker jag att ni ska ge er iväg. Ja, jag ringde ju förra veckan och berättade lite om kommunens planer för området. Om jag kan få visa lite hur vi har det. Nej, det får du inte. Vet herrarna vad jag tycker att herrarna ska göra med era förbaskade planer? Jag tycker att ni ska rulla ihop dem till en lite behändig rulle. Som ni därefter, om ni tillåter mig, använda ett gammalt fint svenskt talesätt. Stoppar upp i, ja, någonstans där den passar bäst. Fru Melin, jag tycker inte om er ton. Och jag tycker inte om ert utseende. Ge er iväg. Enligt beslut i kammarrätten från 1843 kan vi utan vidare expropriera Rosendals ägor.
Och enligt ett beslut av mig just nu så tänker jag tillgripa det här tillhygget och handgripligen och med användandet av ett visst våld köra iväg för mina ägor. Så här hade vi tänkt. Ut! Nej. Ut! Ja, du stannar här! Visa ritningen, din fegis! Så! Oh, betongklumpar! Kan inte ens vika ihop en karta! Oh, de kommer! Är det sant? Är det möjligt? Efter alla dessa år. Mitt livs allra första stora kärlek. Greta, och du är det precis lik. Ja, du med, Allan. Inte en dag yngre. Honey! Oh, Daisy, darling. I'm coming, Daisy. Jo, du ska komma ut ur bilen nu. Come on out, come on out. Hejå! Hejå! Who the hell are you? Greta, hon undrar vem du är. Jo, jag hör dig. Kan du be henne skruva ner volymen? Vad väljer du att ta ner rösten lite grann, lite mer? What the hell are you talking about? You talking Swedish, honey? Yes. Holy, holy, moly, holy, holy, moly. Ta bort fingret från min kropp. What she's talking about? Ta bort fingret. I don't like a little dirty finger in my Ravenspiel. Oh, how sweet. She's talking English. Oh, yes. Wonderful. Who is that old lady, Alan? Nej, men snälla, Daisy. Oh, heter hon så? Daisy. Det rimmar på crazy. Is that your former wife? Ja, en gång på tiden så var vi faktiskt... Oh, honey, baby, darling. Say hello to Greta. Daisy, Greta, Greta, Daisy. Oh, visst är hon stark? Wow! What a nice little summer house. Can I have a look inside? Jag är säker på att ni kommer att bli de bästa vänner. Bye, bye, honey. Jo då, om hon inte hinner äta upp mig innan dess. Var i hela friden har du fått tag i henne? Jo, förstår du, vi träffades på Disneyland. Ah, det måste ha varit i spökhuset. Ja, men du förstår, om ni bara lär känna varandra så kommer ni att tycka om varandra. Allan, eftersom hon är i ditt sällskap så ska hon få bo här. Om vi hittar ett rum som är högt nog. Men lova mig att jag ska slippa henne närmare mig än 5 meter. Ja, men 5 meter är lite grann... Jaha. Ja. Tack ska du ha. Och hur var namnet? Åke. Okay. Ja, det är sånt som du kan inte heta. Åke. Nej. Nej, du får heta något annat då. Tom, passar det bättre? Hur länge har du varit i fru Molins... Ego. Tjänst, menar jag. Ja, det är bara så sådär 20 minuter. Nej, jag menar 20 år. Ja, 20 år. Ja, jag visste. Jag var bara en liten påg på den tiden, vet du. Ja, det var knappt så mina fötter nådde ner till gaspedalen. Tack ska du ha. Ja. Okay. Och vilket underbart slott, vilka fina ägor med bilen i kanske minsta laget. Det är bara för att vi har sånt otroligt litet garage. Nå, Greta. Nå, vadå, nå? Nu är vi allt bra sugen på att träffa barnen. Oh, vilka barn? Ja, just det. Alltså, det kan ju bli lite svårt. Men varför det? Därför att de är inte hemma. Nej, du får nog räkna med att vänta rätt länge. För... Pappa! Ja.
Ja, men det gick ju ganska fort. Ja. Du måste vara Albert. Ja. Nej, men vad stor du har blivit. Ja, jag är 1,74 m och 13 mm. Och 8320 kubikmillimeter. Kan man tänka sig vad det drar iväg. Hur gammal är du nu för tiden? Jag är 28 år, 4 månader och 12 dagar. Och... Oj, 7 timmar, 32 minuter och 4 sekunder. Det blir 16 412 794 sekunder. Herregud, vad är det mycket siffror? Var? Här! Nej, men jag ser inga siffror. Nej, men hela världen är full av siffror. Har du aldrig tänkt på det, farsan? Man dricker en sexa, man slår en sjua, man får ont i nian och hela världen är full av nollor. Ja. Utom du, farsan. Men det är en annan femma. Ja, ja, för tusan, för 17. Jag måste få ta på alla siffrorna när de försvinner här. Ja, men vänta nu. Han är väl lite knäpp i alla fall. Ja, det är ju din son. Om man multiplicerar roten ur logaritmen lika med koordinaterna och kvadraturen på hypotenusan och tar diagonalen gånger omkretsen på ett cirkelsegment så får man ju fram differentialen på parallelltrapetsen i bisektrisen. Eller hur? Ja. 22 002 minus 112 gånger 2 minus 5 dividerat med 5. 86 000 till och en halv miljon gånger 2. Det är så enkelt så. Dela detta i 5, dra ifrån 102. Dela 10% av beloppet i 2. Ta en fjärdedel bort av totalt som man sen plussar på med en halv procent. Dra ifrån 97 och lägg 9 till och dela summan en gång till. Dra ifrån 105 och lägg 20 till. Nu verkar det stå still. Och nu minns vad jag sa, är det väldigt bra, då vet du nu vad summan var. Dividera med 5 och lägg 4 till och gånga sen med 3. Dividera med 6 och lägg 1000 till. Ni ska ner det med 405. Och så räknar du 10% av det, vad blir det? Det blir 103. Det är rätt! Åh, vilken begåvad son jag har. Ja, ibland faller äpplena långt från päronträden. Åh, Greta, jag är så glad för att jag träffar vår gemensamma lille pojk. Men nu måste du be någon hjälpa mig att få upp ja, de här väskorna på rummet. Sven, du, nej, ja, nu, vänta nu, vad var det nu? Ja, Sven. Ja, det var Sven, ja, Sven. Vill Sven vara snäll och hjälpa alla nu det ser in med bagaget? Är du dum i huvudet? Demokrati. Fått allt i allo. Ja, ja man tror tjänar här på slottet. En duktig karl. En riktig pärla. Vi skulle aldrig klara oss utan honom. Förlåt mig, är han alltid så här? Sur? Ja. Nej, det är bara idag. Han var inte riktigt bra. Ja. Vanligtvis så har han bara gikt, migrän, vatten i knäna och nageltrång. Men idag har han tandvärk också. Ja. Anna ser han så god och glad så, ja. Åh, Allan. Ja, Greta, nu måste jag nog ägna mig åt dig så hjälpa henne att packa upp så att hon inte blir svartsjuk. Mm. Det var länge sedan hon blev svartsjuk på mig. Hallå, var ska jag... Thanks, sweetie. Oh. Nå, vad tyckte du? Kanske lite överspel. Jag vet. Och jag var tveksam till om jag skulle ta med fjärilshoven. Nej, men den tyckte jag om. Oh, ja, den gav liksom lite klass åt numret. Ja, sånt där begriper ju du bäst. Åh, vilken fantastisk kvinna. Ja, eller hur? Så ung. Så lång. Och så blond. Vem talar han om? Jag hoppas att han inte talar om det där ösregnet från Alabama. Daisy, ditt namn klingar som ljuvaste musik. Jag tror att han är fan trots. Jag har gått och blivit betuttad. Va? Nej. Sånt borgerligt skitsysslar inte en sann kommunist med. Fattar du? Nej, det är klart. Men man undrar ju hur de där kineserna lyckas få ihop 1 miljard människor.
utan att ha lite tjolabäng för sig. Titta, du kommer. Vet du om jag tar? Romulin, god dag. Ja, den var rätt god till för bara några sekunder sen. Men nu är det en riktig skitdag. Ja. Romulin, vi ska inte stanna så länge. För en gång skulle vi helt överens. Vi ska bara visa... Ut härifrån! Carlson, visa avtalet! Ja. Det här pappret säger att kommunen har rätt att expropriera Rosendal med omgivningar. Karlsson, ta du hand om detta. Jag väntar bilen. Din jädrans betongröv. Så, och du... Ja, Greta. Jag kan inte nog tala om hur glad jag blev över att få träffa Albert. Åh, vad roligt det var. Har du några mera barn som jag kan få träffa? Barn... han? Och vem är han? Det är Uno. Ja, du kommer väl ihåg Uno, han som ville bli politiker. Ja, han har slagit sig lite. Kom igår, vi rör oss inte. Jag väntar nu ett tag. Hörru pojk, upp och hoppa, res på dig. Upp och hoppa, kom ihåg att du är en Molin. Molin? En Molin, ja. Och en Molin möter världen stående. Vad håller du på med, pojk? Ja, vi har ett papper. Det är bra papper, ska man ha, man ska alltid ha papper, det är bra. Kommunen har fått för sig att de ska bygga ett bostadsområde här på mina ägor. Stämmer det, Pejk? Ja. Då är saken klar, då sätter vi igång. Sätta igång? Ja, för tusan, Böbler. Så du tycker att Rosendal ska rivas? Ja, för tusan, Håkan. Här ska rivas. Här ska vi köra in bulldozers och kattepillar och grävskoper. Här ska det gamla skatta åt förgängelsen. Här ska rivas för att få luft och ljus. Det gamla kommer att lägga sig ner att dö. Ring, klocka, ring! Jag tycker det är en utmärkt idé det här att vi har hyreskaserner här på mig. Hur mycket hade du tänkt att lösa in marken för, pojk? Oh, det får nog han ta med kommunfullmäktige för att det är chefen, han sitter i bilen och väntar. Vilket trevlig pojk, Uno. Ja, ja, har du, Allan, så du tycker alltså att mitt hem ska jämnas med marken? Mm. Ja, men snälla Greta, vad ska du med det här stora schabraket till? Alltså, jag är förvånad över att du kunnat hålla dig i stånd överhuvudtaget. Var har du fått alla pengarna ifrån? Var jag har fått alla pengar ifrån? Just det. Stim! Stim? Säljer du sill, eller? Nej. Stim är en organisation som skickar pengar. Varje gång mina skivor spelar så trillar det in en peng. Ja, det blir någon liten slant då. Ja, jo visst, det blir ju några kronor. Nej, men du, det kan ju inte räcka långt. Det måste ju kosta skjortan bara att värma upp det här stora krogslottet. Ja, men det är inga problem. Jag går ut med yxan i skogen varje morgon och hugger ner så mycket granar jag behöver för att få fart på kakelugnarna. Men här finns ju inga granar. Nej, nu nej. Ja, men alltså, jag tycker det vore klokt om du hänger på här nu. Alltså, hur många rum är det? 44 och jungfrukammaren. Nej, men herregud, 44! Och jungfrukammaren. Det kan vara bra att ha när barnen kommer och hälsar på. Och alla barnbarnen. Ja, apropå det. Ja. Finns det några fler barn jag kunde träffa, kanske? Kommer du ihåg John? Vilken John? Dansaren John! Danskarna! Nej, han som ville bli dansare. Han kommer här nu. Här, titta här så ska vi se. Thank you.
alla, det blev aldrig någon stjärna av John, för han har ingen talang. Nej, det kan man väl lugnt påstå, ja. Ja, men det är ju henne och min lille pojke. Look, this is my son, din blivande styrson. Han är dansare. Menar du verkligen allvar med att du tänker gifta dig med den där? Ja, ja. Jag vet inte riktigt. Vet inte. You don't know. Yeah, of course I know. We are going to get married, of course, honey baby. Oh, honey baby, ja. Oh, så det blir hon som får ärva ditt företag och ditt bryggeri med den där läskiga läsken. Vad var det nu den hette? Den heter Stommack. Stommack. Sen har vi vår specialkola. Nixon Cola. Daisy, hit it. Yeah! Cola, den enda kolsyran i hela världen utan kolsyra. Och den enda kola i hela världen utan bubblor. Genial! Ja, det är lika genial som att sälja cyklar utan hjul. Eller champagne utan bubblor. Ja, champagne utan bubblor, det är ju lika bra idé. Ja, men, det ska vi sälja. Vem klickå, gula enkar. Why not Allens enkar? Oh. Greta, ja? Det är en kille här som vill träffa dig. Sa han vad han hette? Spiggen. Nej, det kan man väl inte heta Spiggen? Ja, han sa så i alla fall. Jag visste jag Spiggen! Ah, den världsberömde flygviktsboxaren! Är det någon som jag borde känna till? Nej, men Allan, det är ju din son. Du kommer väl ihåg lille Stig Erik som ville bli flygviktsboxare? Ja, nu ja. När du säger ja, det. Ja, det gick bra för Spiggen. Han blev världsmästare förra året. En sensation! Han slog ut Floyd Patterson i första ronden. Patterson är ju tungviktare. Ja, det var ju det som var sån sensation. Ladies and gentlemen, Rosendahl proud to present the fleet champion of the world, the famous, the unbeatable, yeah. The wonderful, yeah. One and only Spiggen! Yeah.
Jag stirrar på dig. Oh, you looked at my butt. My rumpa. Rumpa. Ja. Ja, det var ju den som var närmst. Oh, you like what you saw? Liked. Yes, yes. Ja, jag tycker mycket om. I like you. Oh. Är du lady? Oh. Oh, lady. No, no, no. I'm from Texas. So, you are the chauffeur? Chauffeur. Oh, chauffeur. Yeah, yes, yes. Yeah, so är det nog. Oh, but not really. What do you really do? Ah, jag är cykelmakare. Cykelmakare. Ja, jag lagar cyklar. Lagar cyklar? Damcyklar, herrcyklar. Damcyklar, herrcyklar. Nej, du fattar ingenting nu. Kolla här nu. Kolla här, så. Och så håller du styret så. Ja, så. Och så fot och en pedal. Så. Och runt. Jajamän. Jajamän, nu cyklar vi. Vad håller ni på med? Vi cyklar. Ja, du åker ut och cyklar. Bra. He is a cykelmakare. Ja. Varför står ni här och hånglar? Men vi hånglar inte. Jag försöker förklara för dig så här, va, ja? Att det här, vet du, det är en cykel. Nej, du rör inte Daisy, hon är min. Vadå din? Hon är min. Ja, men vi är ett kollektiv. Va? Allt ditt är mitt och tvärtom. Nej, Åke, hon är min, bara min. Hon måste vara min. Jag är kär i henne. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag har gaser i magen. Jag har ont i hjärtat. Jaha, men... Ja, men säg det till henne då. Nej, jag törs inte. Jag kan inte uttrycka det på engelska. Men försök. Va? Kom igen nu. Så. Jag är kär. Ja. Men lägg av och tillbaka. Kär. Jag är så kär. Sonny and Cher. Om du ser åker det till lönt. Ge inte upp. Jag är inte upp. Alltså ni två. Ni är som jorda för en riktigt fin tandemcykel. Ja, nu cyklar jag. Och lycka till nu. Oh, tack Åke. Nej, vad jag försöker säga är att jag tycker att du är söt. I don't understand. Nej, varför skolka från engelskan? Sprechen Sie Deutsch. Deutsch? Ja. Ich liebe dich. Sorry, Swin. I don't understand a word of what you're saying. Vad sa du? Vad jag vill förklara är kärlekens kulör. Ich liebe dich på tyska. Kyss mig snäll, jag dör. När jag ser dig hör jag en symfoni. Jag vill ge dig ett radikalt parti. Oh, min lilla Daisy, du gör mig crazy. Ja, jag är kär i dig. Wanna know what cher is? Is it something cool? Your words are strange and funny, and you seem to we'll be right back.
när jag ser dig hör jag en symfoni. Jag vill ge dig ett radikal parti. Måste du gå omkring klädd på det där sättet? Couldn't you put something more decent on? Decent? Yes. Du ser billig ut i det där. You look cheap. But Alan, darling, you gave me this. Nej, men det, ja, men den var förbannad, men inte billig. Nej, men du kan inte ha den på dig. Du måste ta på dig någonting mer anständigt. Någonting more decent. But I was going anyway. Och du har väl något jobb att sköta, antar jag? Nej! Jag skulle ändå gå. Sven? Varför var han så sur? Jag har ingen aning. Jag bara bad honom sköta sitt jobb. Men det får man tydligen inte göra i det här förbannade kommunistlandet längre. Oh, herregud, vad du skräms, människa. Vilken energi. Vilken utstrålning. Vilken fantastisk karma jag känner. Gör inte du? Jag känner ingen karma. Karma, sa jag. Oh, det står en aura av kärlek och mystik omkring dig. Ja, men det kan vara mitt nya rakvatten. Det är precis nytt, det heter Old Spice. Vilken dag är du född? Jo, det var en torsdag, jag kommer ihåg det. Vi fick ärtsoppa till middag. 19 december. Som Edith Piaf! Ja, det är möjligt. Vi var en jävla massa ungar som föddes den dagen. Då är du skit. Nej. Men jag har börjat lite med golf på sistone här. Ditt tecken, det stämmer med mitt. Åh, jag visste det. Vilket år är du född? 09. 1909, den 19 december. Hur dags? Ja, det var 7:30, morsan kom för sent. Då ska vi räkna. 7:30, den 19/12 år 1909. 7 plus 30 blir 37. Plus 9 blir 52. Minus 11 blir alltså... 5! Ja, då är det tal 5. I månen alltså är det faktiskt 5. Åh, då har du varit en elefant i ditt tidigare liv. Nej, kan man tänka sig. En afrikansk eller en asiatisk? Nej, det vet jag inte. Jo, de afrikanska, de har lite större öron, men de asiatiska är så nätt. Jag var en giraff i mitt tidigare liv. Så där, ja, det är tjusiga djur. Känner inte du vibrationerna här, ha? Vi två, vi är som gjorda för varann. Ja, jag vet inte, det är möjligt. Men... Ja, nu tror jag förstår vad det är du är ute efter. Men, nej, det går inte. Alltså, uteslutet kommer ni aldrig på fråga. Jag har ju en egen fest med. Ja, men en elefant kan ha många honor. Ja, men man har väl aldrig hört talas om en elefant som väntar med en giraff. Allan, se på mig. Ja, det kan jag väl. Jag har gåvan. Ja, jag ser det, två stycken till och med. Nej, jag måste gå härifrån. När jag var i Indien så studerade jag meditativ hypnos hos Maharishi Mahesh Yogi. Beatles guru. Jaha, det är punkot. Aha, Allan! Se med djup
Andas tungt. Blunda. Släpp anden fri. Sov. Du vaknar nu till en värld av kärlek och blommor. Ser du alla? Ser du så vackert här är? Ja! Ni ser ja! Alla tomtarna och alla trollen. Det är som en sagoskog. Och du är den stora vackra älvan längst ut på Rosenbladet. Hajini, hajiet, hajiet. Själv kommer jag svevande på mina kära vingar fram emot dig som en... Elva? Nej, en tolva minst. Och hela skogen är full av älv och hela skogen är full av lingonbi. Och nu ska mormor bada. Jag svevar. Åh, åh, åh. Åh, jösses. Du måste vara elva kungen. Oberon, var hälsa dess majestät. Jag är ordförande i kommunstyrelsen. Ja, det är säkert inte så dumt det heller. Själv är jag elefant. Eller elva. Eller elvafant, jag vet inte så noga. Välkomna mina herrar. Men det är från Donna. Jag vet inte riktigt. Hon har ett jävla sug i blicken. Hare Krishna, Hare Rama. Andas tung, blunda. Släpp anden fri. Så. Ni vaknar nu till en värld av kärlek och blommor. Jag är ett litet ylle. Bum chicka bum chicka bum bum bum. Och hälsa då visebudd och blomstrande eukalyptusträden. Välkommen in i sagoskogen. Vad är det med alla människor? Nej, jag vet inte. What is all this? The Swedes must be the most stupid people on the planet. Vad skulle svenskarna vara de mest korkade människorna på planeten? Jag tror nog att det finns en del amerikaner som slår oss. Allan, kommer du ihåg Torsten, vår son? Torsten? Han som ville bli konstnär. Här kommer han! Torsten! Bonjour, papa! Torsten! Oui, oui, Torsten! Är han inte lite liten? Nej, han är mycket liten. Tillåt mig presentera alla mina kan-kan-vänner! Så här går det.
dansa lite grann, little dancing, my love. Ja, det gör vi varje dag vid den här tidpunkten. Det piggar upp livshandarna. Who is that little freak? Det är freak, det föreläpper honom. This is my son, Torsten. Your son? Yes. He's a fake. Everything is a fake. They're all fooling you. Lurar mig. Vem lurar Allan Molin? What do you mean? I wanna explain everything to ya. Förklara vad då? Vänta lite, inte nu. Please, not now. Why not? Precis när vi hade tänkt att ta a break. Okay, we take a break. But after that. Men sen. Men sen. Ja, just det. Sanningen. Sanningen om vad då? Kom nu så går vi, Allan. Nej, vänta. Jag vill nog höra här vad det är att säga. Hon bara dillar. Det är tomt där uppe. Hallå, stäng på kontoret idag. Don't you understand? They're all fooling you. Jag vill lura mig. Men vem är det som lurar mig? She! Hon. And he, who is also Albert. 51, 52, 57, 8. Well, Albert, that was you. He's also the disco dancer John. And he's also the great boxer Spigen. Bow, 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 bow. Bow, bow, bow. Bow, bow, bow. Spigen, that was you. And now, I show you who this man is. Ha! Aja! Huh? Huh? Nej, men det ser du ju. Kom nu så går vi in och öppnar din taxfripåse från flyget. Nej, vänta nu. I don't understand. Oh, Alan. Yes. You don't have any kids. Inga kids. Jag har inga barn. Face it. Yes. Alan, yes. No kids, no barn. Ja, jag försöker tänka. Wake up. She's stealing your money and mine to keep this castle going. Har hon stulit? Har Greta stulit alla mina pengar? Ja, men snälla Torsten, det här är vuxenprat. Det här kan inte du lyssna på. Gå och lek med någon annan. Ge dig väg. Nej, men ge dig väg. Hör nu vad pappa säger. Ge dig väg och lek. Nej, men du menar alltså att hon har stulit hela min förmögenhet. She took my money. Of course.
course. Ja, men om jag inte har några barn, varför har jag då skickat hem pengar till deras utbildning? Alan. Ja. Think. Ja, men det är ju det jag försöker. Det är inte hans bästa gren, lilla stumpan. Och det tackar man för just nu. Ah! Ah! Now I've got it. Nu har jag kommit på det. Hur kan en människa vara så gemen och så lumpen och tarvlig? Hur kan någon ha hjärta att förmena en man det sista han har kvar i livet, sina barn? Hur kan en kvinna sjunka så lågt? Daisy, you are a liar. But Alan... Get away, go away, leave me. Take it easy, Mr. Shakespeare. Jag är en stackars man, en stackars själ på jorden, så nu är jag alldeles ensam vorden. Så där ja, nu kör han blankvers också. Hela mitt liv så har jag längtat efter ett litet barn som jag skulle kunna älska utan förbehåll. Ett litet barn som jag skulle kunna lyfta upp i mitt stora knä och läsa små sagor för. Och som jag kunde ta i handen och gå ut i skogen den första vårdagen i maj. Och gå på bio och se Errol Flynn och Robin Hood. Och gå på fotboll med och allt det där vill hon ta ifrån mig. Hur kan man vara så hjärtlös? Lilla Allan, så torkar vi tårarna, inte valisen. Nu tror du att det var någon sån där belis i påsen som är så himla gott. Tänk att Daisy vill ta mina barn ifrån mig. No, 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 Alan! Leave me! Bye, bye! Gråter du? Oh, Sven! I'm so sad! Vad sa du? Alan is about to leave me! Allan, vad är det med Allan? Alan is going out of my life! Allan, vad gör Allan där borta? Go! Away! Ska Allan lämna dig? Grattis, det är det bästa som kunde hända dig. Det är ju perfekt. What? Ja, men vad skulle du med den där gamla korkade superkapitalisten till när världen är full av unga begåvade män? Män med stark livsfilosofi. Män som verkligen vill något. Män som sätter livet och kärleken framför kapitalet. Som jag. Ja, du behöver någon som jag. Men var kan jag hitta honom? Pratar du svenska? Well, jag förstår svenska. När jag träffar Alan så började jag plugga svenska på kvällen. Men då har ju du förstått allt jag har sagt. Visst har jag gjort det. Men varför har du inte pratat svenska innan? Det skulle vara en surprise för Alan. Ja, men då förstod du ju allt jag sa när vi pratade med cykelåke. När jag sa att du var söt. Självklart. Och när du sa att du var så kär. Nej. Jag sa Sonjen kär. Det gjorde du inte alls. Dummer. Nej, det gjorde jag inte. Och just nu skulle jag hemskt gärna vilja pussa dig. Me? Ja, det finns inte många andra här att pussa just nu. Jag skojar bara. Jag med. You're so cute. Sad news. Slag. Det är så man känner när ens tanke snurrar varje dag.
Jean! Vad håller människan hus? Jean! Har ni sett Jean? Hallå, kan ni sluta upp med det där slaskandet? Ja, vi slaskar inte, vi ägnar oss åt det mest demokratiska som finns här på jorden. Kärleken. Ja, inte så dumt sagt, åtminstone för att komma från dig. Kärleken, där rika och fattiga kan mötas på samma villkor. Oh, jag lugnar ner dig nu, annars svimmar du. Så du har redan glömt Allan? Yeah, det är slut. It's over. Ja, it's over. Och nu är du ute och jagar svensk lammkött. Du tänker bara på sex. Sex? Du, jag tycker att allt det här tjatet om sex hit och dit, det är ganska trevligt. Sven är underbar. Han är idealist. Ja, så nu har lilla Miss America Beauty också gått och blivit idealist. Kanske kommunist till och med. Hur har du plötsligt lärt dig att prata svenska? Jag har plugget. Det kallar jag en intensiv Hermodskurs. Och hur tror du att du ska klara det utan Allan? Who cares? Lilla flicka, när du sitter där en etta och äter vetegrod och läser Das Kapital så är du kanske inte så stöddig. Nej, du behöver inte oroa dig över Daisys ekonomi, det ordnar sig nog. Nog? Hörru göteborgaren. Är du släkt med någon miljonär i Broström-koncernen kanske? Ja, det är jag faktiskt. Och du är kommunist! Ja, jag vet, men skulle det knipa för Daisy någon gång så får jag väl tänka om lite granna. Åh, Sven! Och så ligger de lyckliga alla sina dagar. Nej, nu måste jag få tag på Sean. Sean! Nya barn? Vem kommer nu? Björn Borg? Hur visste du det? Lägg av, Greta. You and Alan don't have any kids. Ni har inga barn. Du kan lura vem som helst, Greta, men inte Daisy. Du är banne mig otrolig. Du säger precis vad du vill till mig. Man skulle kunna tro att du var min dotter. Tack! Men nej, tack. Nej, men ett barn har vi i alla fall. Ja. Ett alldeles riktigt barn. Jag fick honom i Paris. Jag hade precis lanserat min superhit Paris à l'amour. Och den såldes som smör. Har du berättat det för Alan? No, jag berättade aldrig för Alan. Nej, vi hade separerat. Och han var mycket borta på den tiden. Så jag födde det lilla barnet i hemlighet. Min lille påg. Alans lille påg. Jag adopterar bort honom till en lanthandlare i Tågarp. Och vi skriver på ett avtal och jag försäkrar att jag aldrig någonsin skulle söka upp honom igen. Och det har jag aldrig gjort. Jag har aldrig sett den lille grabben. Jag kommer aldrig få se honom, min lille pojke. Mitt barn. Men vad gör ni? Väck med tassarna! Det är lugnt, Sven. Ja, fru Molin, nu har vi papper på fötterna. Va? Har vi fötter på papperna? Ja. Min unge kollega menar att nu har vi ordentligt på fötterna. Visa avtalet. Det här beslutet säger att vi kan tvångsexpropriera Rosendal och alla dess ägor. På så vis få tillgång till ett naturskönt område där vi kan skapa en unik stadsdel.
Sverige kommer att vallfärda hit för att se hur framsynta vi politiker var på 70-talet. Om någon vallfärdar hit så blir det för att se vilka idiotiska kommunalpolitiker vi hade på 70-talet. Fru Molin, för sista gången, om ni inte flyttar härifrån frivilligt, så måste jag ta till lagliga åtgärder och tillkalla representanter för ordningsmakten. Ja, för sista gången, herr Hansson, jag lämnar aldrig Rosendal. Så kan ni tillkalla vilka makter ni vill, till och med de högre, om ni tror att det hjälper. Men det hjälper att madamma mig. Försvinn min åsyn. Och vågar inte sätta skitiga fötter på Rosendals höger igen, för då ska ni få se på revolution. Men jag har ju bara en vanlig tjänsteman. Ja, men det är inte jag, så ut härifrån. Ut! Så, snälla mamma. Va? Vad sa du? Inget. Varför sa du mamma? Därför att du är det. Vad är det för trams? Det är sant. Jag är adoptivson till lanthandlare Tage Karlsson från Tågarp. Det var mig du lämnade bort för 34 år sedan. Du ljuger, din lille bandit. Nej. Nej, jag är din son Nils Karlsson. Dra ner brallorna. Varför det? Dra ner brallorna, sa jag. Ja, om du kan sluta strypa mig. Nej. Ja, längre. Nej. Dra på trissor. Vadå? Födelsemärket på höger skinka. Då är det ju du. Jag sa ju det. Nils, lille Nils, min son. Min kära lille Nisse, min älskade lille Nissegubbe. Jean. Ja, madame Galskik. Jean, jag har fått barn. Gratulerar, Henry, samtidigt som du tappade förståndet. Titta, ett välskapt gossebarn på sådär 65,3 kilo. Ja, han ser ju underbar ut, men det är ju väldigt likt den här kommunal... Byter du blöjor på honom? Ser du inte vem det är? Det är ju Nils, min son. Det lilla barnet som jag lämnar bort. Ja. Fattar du inte? Den förlorade sonen har återvänt till modershuset. Ja, jag har tyvärr ingen gödd kalv att erbjuda. Vi måste ha champagne. Va? Du får göra hur du vill. Men inom 10 minuter så ska du servera champagne. Nej, men jag ska ju... Jag är ju tydligen gjord av tid. Åh, Nils. Lille kära Nils. Mamma, nu ska du flytta hem till Rosendal. Du ska få ett eget litet pojkrum i västra flygeln. Med modelljärnväg och tennsoldater. Och en vimpel från HF på väggen. Mamma, jag är 34 år. Ja, vem är inte dig? Mamma? Ja? Jag fattar just ett högtidligt beslut. Oh. Jag ska se till att Rosendal aldrig rivs. Jag ska se till att jag en dag med stolthet kan få hänga upp den här HF-vimpen som jag aldrig fick. Men alltid drömt om. Ja! Men hur ska det gå till? Vi får se. Jag har fått en idé. Nisse! Här ska vi fixa, för nu har vi varann. Ja, tänk vilken tur att jag min lilla Nisse mattan. Jag längtar till dagen då du mor dök upp igen. Det här känns helt otroligt, har jag fattat det än. Du och jag ska vara tillsammans resten av vårt liv. Hoppas du blir gammal som kommunens arkiv. Visst, jag lovar, jag har redan överlevt mig själv. Vi kan är sant. Vi droppar varann. Jag tänker vad jag missat alla år utan dig. Jag känner detsamma fast för något år var okej. Min styrfar var omtänksam, han matade mig ibland. Jag vet att du har haft det hyggligt, han var en trevlig man. Men nu är det vi två och du ska få ett annat liv. Verkligheten får helt plötsligt nytt perspektiv. Mor och son tillsammans efter 30 långa år. Lyckan är sant. Vi får fram varann.
så gärna bo på slottet om du vill. Här finns en extra säng. Jag ska gärna ordna så du kan få veckopeng. Mamma, jag har ju också tjänsten. Mamma tjänar multum i vårt land. Jag har ju allt när jag fått en mamma, en mor. Du och jag ska vara tillsammans resten av vårt liv. Verkligheten får helt plötsligt nytt perspektiv. Mor och son tillsammans efter 30 långa år. Vi kan en sand. Vi får fram varann. Åh, min son, min egen modige son. Yes. Ja. Åh, detta är den lyckligaste dagen i mitt liv. Aj, aj, åh, var hälsad. Du sköna och visa kvinna vid randen av det ständigt svallande havet. Herregud, nu har han varit i lag med den där flumbruden igen. Oh, jag ser ljuset som en aura runt ditt huvud, en aura av magi. Vad är det nu hon gjorde? Tjena Greta, där är du. Allan, hur ser du ut? Nej men gud, nej men hur ser jag ut? Du ser ut som en vandrande midsommarstång. Det har du ju faktiskt rätt i. Gå in och sätt på dig något anständigt. Ja, det ska jag verkligen inte alls göra. Kom nu, gubben. Det är dags för din transcendentala meditation. Mitt nirvana väntar. Nirvana? Vem är det? Har du fler som är hippiebrudar på gång? Va? Nirvana, vadå? Och det där tror du på? Ja, nej, men nej, jag gör det. Men alltså, vi måste prata. Ja, det måste vi. Ja, men så kom det, så gör vi. Men inte just nu. För nu ska jag träffa en vis man under det vita rhododendronträdet. När månen står i nedan över Rommeleåsen. Och solen går ner bakom sjöblomsdass. Det ska du inte alls. Nej, det ska jag verkligen inte. Det ska du visst det. Jag ska ut och sväva. Du stannar här. Precis, på plats och blod. Nej, men det var ju så. Det blir okej. Nej, men man kan ju bli knäpp för mindre. Alltså, Allan och jag har bestämt oss för att leva tillsammans. Grattis, men måste han se ut som en fågelskrämma för dig? Jag tycker han är gullig. Ja, när man är 19 år möjligen. Allan har insett att pengar inte betyder något. Nej, för all del finns ju aktier också. Allan och jag bryr oss inte om världsliga ting. Vi ska bilda kollektivfamilj. Och sen ska Allans barn komma och bo med oss. Allan har inga barn. Pappa? Nej, alltså. Och titta. Där kommer han, pojken som jag pratade om som ville bli tennisspelare. Björn heter han. Det är så fanken heller. Det här är Jan Johansson från Tuna. Den gamle bonden av allt i alldeles. Så ge dig iväg nu, Jan. Ja, jag skulle ändå gå. Men jag kommer att komma tillbaka. Om igen. Och sen när jag väl lägger racket på hyllan ska jag satsa allt på att bli kalsongmiljonär. Och kom inte till mig den dagen ni inte känner er fräsa in under. Hej då, farsan. Game over. Oh, Sean. Nej. Nu får det vara slut på det här apspelet en gång för alla. Jag erkänner, Allan. Jag lurar dig. Så jag har alltså inga barn? Nej, du Kajsa. Har inga barn. Hörde du, Kajsa? Jag har inga barn. Jag visste det! Men lite konstigt är det faktiskt. För just idag så står Merkurius i Plutos sjätte hus och då på... måste jag söka svaren mycket högre upp. Så kalla mig Kalamaris Calcutta. Ja, men vet du, om jag inte har några barn, var har alla pengarna tagit vägen? Ja, vad tror du? Vartenda öra har gått till att hålla det här gamla slottet i stånd. Ja, men det handlar ju om hundratusentals kronor. Och det, Greta, det är pengar som jag behöver nu. Vad du behöver nu? Du är ju vrålrik. Nej,
Det är jag inte. Jag är punk. Jag har inte ett rött öre. Jag är utblottad. Men ditt bryggeri? Det är finito. Det dök upp tre professorer från Harvard och vi gjorde en liten undersökning på vår storsäljare stomach. Visade sig att den innehöll skadliga ämnen. Ganska många skadliga ämnen. Enbart skadliga ämnen. Så därför fick vi ta ut produktionen. Och så kom ju skandalen med Nixon. Kunde vi inte sälja kolan längre heller. Åh, stackars lilla Allan. Så ditt bryggeri det... Ja, det finns inte längre. Det finns inte en droppe. Jag är utblottad, jag är ruinerad. Jag är utkastad på gatan. Jag visste inte var jag skulle ta vägen om jag inte hade kunnat åka hit. Ja, sorry Allan. Du får nog hitta något annat ställe att bo på. För Rosendal ska ju rivas. Ja, där måste jag säga att där har jag ändrat uppfattning. Du får förlåta mig. Här ska inte rivas någonting. Rosendal ska ju bevaras. Och det ska jag, Allan Molin, bli man för. Åh, Allan, nu känner jag igen dig. En sån kar. En sån kar man bara möter en gång i sitt liv. Ohlala, och en sån kvinna som jag längtat efter dig i alla år. Greta. Ja. Greta. Ja. Ja, du är den enda kvinnan i mitt liv. Den enda kvinnan i ditt liv, jo du. Plus ett par hundra till. Ja, men du ska veta, när jag var tillsammans med dem så tänkte jag bara på dig. Gjorde du verkligen det? Ja, ibland i alla fall. Ja. Fantrot. Och gamla Greta. Gamla? Nej, men jag menar det så. Jag menar, du vet att jag älskar mogna kvinnor. Ja, för är det därför du håller dig med älskarinnor som fortfarande läser Kitty-böcker? Ja, det är nu det, men du kommer väl ihåg att i min ungdom då hade jag den här förblätten för äldre damer. Jag förstår, men å andra sidan när vi träffades så var jag ju ung. Ja, men du ska veta det, att jag bedrog dig hela tiden med gamla tanter. Kan du förlåta mig? Ja, för fanken. Du gav mig mer tid över för mina unga killar. Det trodde jag verkligen inte om dig. Nej, men det trodde jag om dig. Men nu glömmer vi det. Okay. Nu vänder vi blad. Och Allan, jag har en liten hemlis. Nej, men vad roligt. Ja. Vadå? Ja, det ska du få se. Åh, oh, vad spännande, vad spännande. Vad roligt. Bara det inte en pojke till. Greta, ja? Kan jag få tala med dig? Ja, prata på det bara. I en rum. Ja, Allan, kan du inte gå in och ta av dig den där komposthögen? Ja, det är väl lika bra det. Man kan inte gå omkring och se ut som Simon Spies resten av livet. Ja? Ja, nu när du har fått din son tillbaka. Ja. Är det just med mig nu då? Nej, men hur kan du bara tro något sånt? Du har en egenskap som du är ensam om i hela världen. Vadå för en egenskap? Du beundrar mig. Och är det något jag behöver så här på ålderns höst så är det någon som beundrar mig. Men nu var ju du din son. Ja, söner beundrar inte sina mödrar. Nej. Men om slottet rivs då, hur blir det då? Rosendal kommer aldrig att rivas. Jag har en liten krigsplan. Vill du höra? Ja. Jag hade tänkt... Nej, men... Ställer du upp? Aldrig i livet! Nej, det var det absolut värsta. Nej, mon chéri. Nej, tack. Fifi. Nej, du. Fifi. Nej, du. Ja, Fifi. Jag vill se kubba. Jag vill se kubba. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. För Rosendals skull, ja. Och för fosterlandet, ja. Lever fosterlandet, ja. Lappat ja. Alonso von der Lappati. Hey, Kajsa, Kajsa, vänta, Kajsa, vänta, vad är det? Varför är du ledsen? Vad är det som har hänt? En sån jädrans typ alltså. Och varför övergav han dig? Tillbaka till Greta. Nej, men kom här till mig nu. Kom till mig. Så ja. Du hittar en ny kille. Vad
Du ska hitta honom. Ja, jag tror redan du har hittat honom. Ja, varför inte? Kajsa, jag har alltid varit tänd på dig. En kyss med. Ja, det var precis det jag tänkte göra. Kom igen nu. Vilket tecken är du? Ja, men skit i dig nu. Ja, men alltså, så när är du född? När är jag född? Jag är född den 6 januari 1950. Kajsa, jag gillar dig. Jag är liksom... Åh, då är du stenbock. Ja, jag är bock i alla fall. Kom igen nu. Ja, då skulle det kunna gå. Ja, men det kommer gå! Om månen står... Ja, men den står! Och den står! En tjej som dig för mig känns smått exotisk. En hemlig växt som jag vill dofta på. Din aura och ditt sken gör mig erotisk. Ditt stjärntecken är rätt, det stämmer med oss två. Vår färgkontakt är rosa, gul och blå. Jag ser ett hjul, ett cykelhjul. Vårt universum snurrar runt. Jag ser en brud, en vacker brud, som är så söt men pratar strunt. Men var du det? Du är så klar. Du är som första världens man. En elefant, en elefant. Tankar. Så känns det här så rätt, kan det vara fel? När blommorna de andas hjärtat vankar. Uranus står i sitt, snart i jag din kamel. För mig är du ett smycke, en juvel. Vi är ett par, ett märkligt par. Vi är som gjorda för varann. Det här känns rätt på alla sätt. Ja, mina tvivel, de försvann. Vi ser ett ljud, ett cykelhjul. Vårt universum snurrar runt. Vi blir ett par. En häftig tjej, en härlig karl. Ursäkta mig. Då säger du inte att jag är upptagen. Det där kan kanske vänta. Vänta. Du, släpper man greppet om en brud på det här stället och hon förlorar för resten av livet. Mm. Vad gör en sån liten oxe som du här? Ja, detta är brådskande. Fru Molin har bett mig komma. Nej, men där är ni ju, herr Hansen. Varsågod och sitt ner ett tag så kommer jag strax. Jag ska bara in och pudra näsan. Ja. Åke? Ja. Ja, ja, ja. Hej, hej. Kom igen. Nej. Nej, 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 nej. Hallå, ja. Hej. Hej,
hemskt mycket hej. Över hela kroppen liksom. Åh! Aj som satan. Aj, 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 aj. Får en liten ensam ung flicka slå sig ner där. Vem är ni? Jag? Äsch, jag är bara en enkel jungfru. Enligt horoskopet vill säga, annars är jag min själ ingen jungfru. Nej, man har ju varit både här och där. Mest där för den delen. Åh! Nu ser jag vem ni är. Ni är den där otroligt stiliga kommunalpampen. Hansson! Ja, ja, men... Ja, men vad heter store starke pampen i förnamn? Carl Gustav. Åh, ett sånt vackert namn. Precis som våra virile kronprins. Åh, nej. Jag heter Signe. Ja. Nej, men kom igen nu då. Var inte så stel nu, Kalle lille. Ge lille Signe en puss. Nej. Jo, nej. En nej. Liten. Nej, nej, nej. Så där, jag sa, nu kan du släppa honom. Jaha, herr Hansson, det här fotot kan nog vara av ett visst intresse för lilla fruga där hemma. Men om ni river upp ett beslut så ska ni få filmrullen. Det var det löjligaste. Tror ni verkligen att ni kan få mig på fall med era simpla utpressningsförsök? Ni kan göra vad ni vill med eran snuskrulle, för innan dagen är slut kommer Rosendal och börjar rivas. Nej, men vad hände? Varför fungerar inte vår plan? Jag får försöka mig på en liten gissning. Ja, okej. Jag tror inte gubben är gift. Nej, åh, vad dumt. Åh, förlåt, Sean. Hur gick det med kommunalpampen? Ja, han är orolig, den där betongsussen. Ja, vad tråkigt. Jaha, då återstår väl ingenting annat än att trösta sig med lite champagne. Ja, men det finns ingen champagne. Inte det? Nej. Bada! Nej, men... Från flyget har du några glas. Jaha, vad trodde du? Tadam! Ja, det trodde jag säkert. Oh. Oh la la! Det känns nästan som om vi var i Paris igen. Ja, precis. Skål, Greta. Skål. Uh-huh. Mm. Gud vad vi hade roligt. Minns du när vi satt i Notre Dame och skålade i champagne i biktstolen? Och den där prästen kom. Och vi var tvungna att springa som idioter genom hela kyrkan. Those were the days. Ja, det var dagar som inte återkom. Nej, de lär väl inte göra det. Och tur är det. Ja, kanske. Make love, not war. Mm. Skål på dig, din gamla ruggugla. Skål på dig, ditt gamla gubbskrälle. Det fanns en stad, en esplanad. Vi var så unga och kära. På promenad gick vi var dag. Vi ville alltid vara nära. Minns du dagarna där man var ung? Var fattig men levde som miljonär. Och vi gick hand i hand längs med Seinflodens strand. Och vi kysstes och kramades ömt ibland. Och på natten i vår lilla etta möttes vi ett fantag med hetta. Det var kallt i vår spis,
Vi sjöng kärlekens pris under tak hos alla i Paris. Tänk om en gång, bara en gång, vi kunde dit återvända. Och det var vår, en vår som var vår. Ja, tänk om det kunde hända. Men det händer ju nu, här är jag, här är du. Vi fattiga lever på kuttra fru. Vi går på promenad längs en grön esplanad. Och vi njuter och blundar i vårens stad. Kära Greta, vi är ju tillbaka. Vi är nygifta, jag är din maka. För en stund på något vis är du åter Paris. Vi tar på samma i repris. Nej. Greta? Ja. Karlsson från kommunen är här. Ja, vad trevligt. Han vill tala med dig. Ja, ja. I en rum. Va? Aha. Ja, man känner när man är överflödig. Dra mig tillbaka och pudra näsan. Jag undrar om jag ska passa på att samtidigt slå en liten drill. Alla. Mamma, problemet är löst. Jag vill... Jag hittar det här. Alla dessa papper. Ja, men det här pappret kommer du gilla. Det här, förstår du, är ett avtal mellan Riksantikvarieämbetet och den dåvarande ägaren till Rosendal, baron Valdemar Silverkrona. Här står det klart och tydligt att ingen får göra några ingrepp på slottet så länge ägaren håller det i rimligt skick. Ja, rimligt. Mycket rimligt. Det betyder att vi inte kan göra något. Har du visat det här för Hansson? Ja. Men han sa att det inte är giltigt enligt paragraf 2231. Nej. B:29. Ja. Styckena 19-22. Ja, ja, ja. Så därför gjorde jag några ändringar i hans planeringskartor och i hans ritningar. Kopieringsapparaten är en genial uppfinning. Har du ändrat i hans papper? Ja. Är du inte klok? Nej. Men det är nog ett släktdrag. Åh, Nils, min son, min enfödde son. En hjältegloria lyser över ditt huvud. Fattar du vad du har gjort? Tack vare dig, för Rosendal står kvar i evigheter. Och mina kommande släktled, om det särrika historia, tragedin är över. Nu återstår bara lycka och glädje. Och Nisse, Nisse. Mamma, mamma. Vad är det? Vänta, var kommer du från där? Vad är det som händer? Jag tror jag svimmar. Nej, vänta lite, jag ångrar mig. Jag måste se hur det går. Ja, men det ser bra ut, Pågar. Bara kör så du ryker. Klart, slut. Nej, men vad är alltid? Hur vågar du dig hit? Alltså, du borde skämmas. Skäms, Hansson! Fy! Skäms! Nej, gott folk, jag skäms inte. Tvärtom! Jag är stolt. Jag, Carl Gustav Hansson, kommer att gå till historien som en av de framsynta 70-talspolitiker som skapade ett samhälle värdig Sveriges framtid. Där ska vi bygga 40 stycken kontorskomplex. Nej! Där henne... Där kommer det ett köpcentrum. Nej. Där ska vi bygga ett... Ja, där ska... Det, konstigt. Detta känner inte jag igen, Karlsson. Har jag skrivit det? Ja. Jaha. Ja, då ska det väl stå så. Men vad står det? Ett kulturhus. Ett kulturhus. För... Vad var det vi sa? Musik, konst, teater, ballett. Musik, konst, teater, ballett. Ja. En del kallar oss betonghäckar. Men det är inte riktigt rättvist, för vi politiker, vi tänker inte enbart krasst ekonomiskt. Vi tänker på kulturen också. Avbryt rivningen! Avbryt!
rivningen här ska fantamma inte rivas. Här ska totalrenoveras. Ja, så mina kära vänner. Ett risigt gammalt kråkslott går ur tiden. Men ur dess aska reser sig ett kulturtempel! Ja! Mamma, det här gjorde jag bra. Ja. Vad sa du, Karlsson? Va? Jag sa, Hansson, det här gjorde du bra. Allihopa, länge lever kommunstyrelsens ordförande. Nej. Framtidsvisionären. Ja. Carl Gustav Hansson, lever han? Hipp, hipp. Skynda, mina damer och herrar. Kamp! Varsågod att ta för er. Herregud, vilka mängder och vilka märken var du fått tag i det här? Jonas, slottet började rivas, kom plötsligt ett en silverkronas gamla vinkällare i dagen. Är det sant? Som jag har letat efter den i alla år. Ja, och full av gammal fin champagne var den. Massor av champagne. Nästan för mycket champagne. Nej, det vet jag väl, så kan man inte säga. Vet du, Greta brukar uttrycka det. För mycket av det goda är alldeles underbart. Det var inte Greta, det var May West. Ja, du skit i den gamla kärringen. Nu är du nöjd nu, trots att det är kommunen som övertar kåken. Ja, för skjuta, man kan inte få allt. Nu har jag champagne så det räcker livet ut. Och vet du vad? En liten nätt summa pengar dessutom. Har jag? Ja. Hur nätt? Ja, hur nätt är den? 12 miljoner 765 113 kronor. Och 63 öre. Tänk, jag börjar nästan gilla den där röliga betonggubben. Ja, nu då kanske man kan tänka sig få en krona tillbaka eller två. Ja, självklart. Och för det som blir över kan jag köpa en liten kok. Nej, men Åke, vill inte du ha något att dricka? Nej, tack. Jag är vit. Nej, hörru du. Alan, jag tänker lämna dig för en yngre man. Sorry. Det gör ingenting, för jag kommer att lämna dig för en äldre kvinna. Vad säger du? Den bästa något äldre kvinna som finns i hela världen. Sweden is fantastic! Slutet gott, allting gott. Och imorgon så står Pluto i Musse Pigs tecken. Då reser Åke och jag till USA. Ah, vad ska ni göra i USA? Jag ska bli stjärna. Ja, det är klart. Åke ska ägna sig åt politik. Ja, jag är ju vice suppleant i trafikkommittén i Lackalänga. Ja, det var jag som fixade cykelställen utanför Domus. 12 platser. Ja, jag tror på dig, Åke. Du är en framtidsman. Det skulle inte förvåna mig om du blir president i USA en vacker dag. Nej, där tror jag att jag får uttala mig som en lite sakkunskap. Alltså, den dagen inträffar aldrig att det sitter en svart man i Vita huset. Aldrig? Never. Alltså, det är lika omöjligt som att tänka sig att Berlinmuren på något sätt skulle rasa samman. Eller ännu värre, att det skulle byggas en fast broförbindelse över Öresund. Ja, nej, du har nog rätt. Men hör ni, kära vänner, nu gör vi som vi gjorde i Paris varenda kväll. Nej, men Greta då? Nej, inte det. Nej, jag menar, vi korkar upp champagne. Tre, fyra, tjugo! Vänta, stopp ett tag. Jag dricker inte en droppe förrän jag har fått höra den där hemligheten som du lovade mig. Det är så. Är det sant? Det är klart att det är sant. Är det verkligen sant? Ja. Ja. Nej, inte han. Nej, Allan, nej. Utan... Ja! Nej. Inte han heller, Allan. Nej, inte det. Utan... Ja. Nej, Allan, vänd dig om. Där. Pappa. Faus, lille Poo! Jag skulle bara vilja utbringa en sista skål för Rosendal och för divan. Viva diva!
Vilda diva! Jag är ju faktiskt en helt vanlig skånsk tös från Malmö. Ja, så. Vivalaterna passar inte henne. Jag tycker vi kallar det, vi säger bara så här. Viva la Greta, ja, det heter faktiskt vivla på franska. Vänta nu. Nu kommer jag på en jättebra idé. Ha? Håll käften. Viva la Greta, 1, 2, 3. Viva la Greta! Sluta, nu firar vi! Alla små som går till, vi ska driva.